Jo. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 80! Vänster 6 över litet krön, 120. Höger 5 minus halvlång, 150. Vänster 5 minus, 100. Vänster 5 minus, 150. Höger 4 plus halvlång till vänster 4 plus halvlång, 80. Höger 4 minus till vänster 3 plus, nyper något. Vänster 3 plus, nyper något. Och öppnar över lite trön. 60. Så är det höger 5, kink 400. Så är det höger 4 plus där borta, 150. Ja. Vänster 4 plus över krön, 200. Krön 120. Vänster 5 minus till höger 4 plus över krön. Höger 4 plus över krön, passa upp 120. Så är det höger 1 i vägskäl, trångt, eller mellan diken. Till höger 6, 60, hård håll vänster. Håll håll vänster, vad fan, vänster till höger 6. Här kommer hårdhållen nu. Ja, här kommer hårdhållen. Passa, passa, passa. Släpper kopplingen bara. Bra. Smalt 60, höger 2, höger 2. Nej, här är hårdhållen, för fan. Det går, det går. Här kommer vänster, höger 2. 50. Vänster 4 plus halvlång. 120, 150. Vänster 6. 180 över litet krön. Nej, det var inte mer. Vänster 5, höger 5, 50. Vänster 4 minus, vänster 4 minus. Till höger 4, lång, öppnar 50. Sen höger 2, sen höger 2. Kommer en höger 2 här. Yes. 80. Krön 150, vänster 2, 50. Och så är det höger 2. Så är det höger 2 här. Upp till vänster 3 minus över. Öppna halvlång och nyper 2 minus. Så öppnar han och så nyper han 2 minus. Förbi lada omgång, höger 4 plus 120. Höger 4 minus. Till krön, omgående vänster 3 halvlång, omgående vänster 3 halvlång. Till höger 3 plus. Höger 3 plus, omgående hård och vänster i vägskäl. 80. Kort höger 2 minus. I vägskäl trångt, omgående vänster 2 minus. 120. 120. Men höger 5 plus, 150. Vänster 6 upp till, pass upp, lyft. Pass upp, lyft, 150 och så omgående höger 1. Höger 1. 60, vänster 5, 120. Vänster 6 över litet krön, 80. Krön 100, vänster 3 plus 60, vänster 3 plus 60. Höger 2 minus. Höger 2 minus här. Det är vägskäl smalt. Höger 6 till vänster 5 plus lång. Vänster 5 plus lång. Till höger 6 till vänster. Vänster 4 plus lucka. Vänster 4 plus. Höger 4 minus. Till vänster 4 plus över krön. Nyper något. Halvlång upp till litet krön. Till vänster 5 minus 60. Höger 3 plus, pass upp till vänster 2. Höger 3 plus till vänster 2.
från 60, vänster 5 till höger 6, 60 höger 5 halvlång, krön, höger 5 halvlång, krön i vänster 5 plus, vänster 5 plus 40, höger 4 nyper något, krön ner, vänster 5 minus, upp till höger 3 plus, höger 3 plus, pass upp sten inner, 80, höger 5 minus, krön, höger 5 minus, 60, och så är det vänster 6, nyper 4 minus över lite krön, nyper 4 minus över lite krön, höger 5 till vänster 4, höger 4, pass upp, vänster 2, vänster, vänster 2, till höger, höger 4, 2, lång här då, ner till vänster 5 minus 80, vänster 6 över lite krön 100, höger 5 smalt 120, smalt, höger 6 halvlång till öppen vänster 1 över krön, över lite krön före hus 120. Vänster 6 150, eller vänster 6 150, pass upp, höger 6 över krön 40, höger 3 plus, 40 höger 3 plus, 120 över litet krön, vänster 4 plus, halvlång, nyper något, smalt, nyper här, öppnar 200, vänster 6, pass upp, höger 2 plus, höger 2 plus, i vägskäl, till kort vänster 2, höger 4, höger 4 till vänster 5 minus, smalt, omgående höger 2 mål, omgående höger 2 mål. Och så är det 40 vänster 2 efter mål. Vänster 2 efter mål här.